Och från Langottfall. Mm. Ja, hon är ju ran, men de skev. Bara man vänder ryggen till. Jag har ju sagt åt dig att du kan låta dem skicka räkningarna till oss. Så tar vi hand om alltihop. Och jag kan komma hit med checkarna en gång i månaden och vänta här medan du skriver på dem. Det är precis som du vill allting. Jaså, ni tror inte att jag inte kan ta hand om mina egna affärer? Ja, det har jag gjort. När han var sjuk så skötte jag allsammans. Jag tog hand om räkningarna, jag tog hand om checkarna, jag skötte allt. Ja, men nu behöver du ju inte. Nej, men det behövde jag inte då heller, men jag ville. Jag ville att han skulle gå rätt och riktigt till. Vill jag fortfarande. Ja, ja, visst. Det är klart att du vill. Jag tänker fortsätta och hålla ett öga på dig medan du låtsas sköta dem. Ja, jag tänker fortsätta att hålla ett öga på er allihop. Ja. Jag älskar hästar. Det är bara människor du inte tycker om. Ja, det stämmer. Jag lärde mig att rida western sadel också. Det var när han blev sjuk i blodförgiftning. Han var ute och jagade och geväret gick av. Kulan träffade honom i armen, i axeln, herregud. Och den armen svällde ju upp som en ballong. Då stack de hål på den sådär prakten. Kom ju massor, men var? Men sluta. Vadå, det är väl inte din arm? Nej. Då satte de in dränage. Ja, det fanns ju inga mediciner. Ingen antibiotika? Nej, just det. Ingen antibiotika. Så läkarna sa att han kommer att dö. Vi vägrade jag acceptera. Alltså, nej. Han får inte dö. Han lovade mig att inte göra det heller. Bara jag låg hos honom, och det gjorde jag också. Fast det luktade ju fruktansvärt av allt varet som stank. Huden som ruttnade. Sluta nu! Men då sa de åt mig att jag skulle ta med honom ut i öknen. Så armen fick torka i solen. Och då for vi till... Arizona. Vi for till Arizona. Och där satt han och stektes i solen hela dagarna. Och efter ett halvår var det bra. Armen var normalstor, varet var borta och han var räddad till livet. Ären fanns kvar. Och där lärde jag mig att rida western sadel. Tänka sig. Ja. Det var i Phoenix, Camelback Mountains. Vi red i öknen varenda morgon. Och hon var med, den där lilla filmstjärnan som gifte sig med den unge mannen som skötte filmbolaget. Hon hade olika färg på ögonen. Vadå? Hon hade olika färg på ögonen. Ja, det ena var blått eller något, det andra var grön tror jag. Vad menar? En stor stjärna. Hon var en stor stjärna. Hon var liten, hon hade stort huvud. Hon söp också tror jag. Mm. Du tror att alla människor super? Merle Oberon? Nej, naturligtvis inte. Nej, du vet. Hur länge sedan var det? Klatschrab? Nej. Det var när jag var där, när vi var där. Hon var liten och hade två ögon. På 30-talet? Ja, det tror jag. Och så hade hon en son. Och det var så varmt som man kunde steka ägg på trottoaren, det berättade han. Berättade hennes son det? Nej, vår son. Vår son, han lekte med de andra pojkarna. Tuggummi-tvillingarna, han menar jag. Det måste ha varit före kriget. Vilket krig? Krimkriget. Nej, Talberg. Det var ju honom och gifte sig med Arnold Talberg. Ja, det var ju en smart liten jude. Alla smarta judar är små. Har du lagt märke till det? Irving. Irving Talberg. Du, jag är demokrat och jag hör. Jag både ser och hör. Det gör vi lite till mans. Men visst är det fascinerande? Förfärligt men fascinerande. Hon menar ingenting med det. Om hon gjorde det en gång i tiden så gör hon inte det nu längre. Det är bara för ur den här. Några maskiner. Ja! Norma Schirer! Vem då? Norma Schirer. Vem är det? Vad är det för fel på henne?
Vad är det för fel på alla människor här idag? Ja, men vi lever väl i ett fritt land. Jag får väl yttra mig. Eller hur? Va? Ja, men du frågade ju nyss vad det var med mig. Ja, du ska inte mopsa dig. Herregud, det var länge sedan jag hörde. Du ska inte mopsa dig. Nej. Det sa till mamma till mig och min syster. Ni där ska inte mopsa er. Min mamma var sträng, men hon var så rättvis. Och pappa var också rättvis. De är döda nu. De är döda nu. En smart liten jude. Och så i alla fall inte judesvin. Min mamma såg till att vi skrev tackkort och så hade vi med oss presenter när vi var bortbjudna. Och på kvällarna så fick vi tvätta upp alla kläder när vi var på oss på dagen för hand. Ibland så ville inte min syster, då var jag ju tvungen att tvätta hennes också. För min mamma, hon uppfostrade min syster och mig till ett par fina flickor. Och såg till att ni gick i kyrkan 2 gånger om dagen och bad stup i kvarten. Ja, vi gick i kyrkan. Tänkte man inte så mycket på det? Ja, vi tog det för givet, antar jag. Hur mycket var det du stal? När då? Ja, när du nu var. Du sa ju det för en stund sedan. Jag väntade tills du sov. Jag sover aldrig. Tills du låtsade sova. Sen smög jag mig ut, öppnade silverskåpet, tog ut alla de stora silverbucklarna. Så stoppade jag in dem under kjolen och så vaggade som en anka ut i hallen. Jaha. Mm. Ja, skoja om du tycker det är lustigt. Det måste se roligt ut. Ja, antagligen. Du kommer vaggande och sådär. Det måste ju ha klångat om det. Ja, det gjorde det. Kling, kling, klång, klång. Ja, du tycker ingenting är roligt, du va? Jag försöker bara bestämma mig för vad som är roligast. Obetalda räkningar, eller antisemitism, eller senilitet. Får du sätta dig på dina jämnåriga? Jaha, förlåt. Jag kommer att ringa till Harry och tala om henne där. Ja, men Harry är död. Harry har varit död i evigheter. Ja. Mm. Alla är döda. Jag har ju inga vänner kvar. Är de inte döda så håller de på att dö, eller också har de flyttat. Det som syns ju aldrig till. Vad spelar det för roll? Du tycker i alla fall inte om dem längre. Nej, det gör jag inte. Men man förväntas tycka om dem och man förväntas satsa tid på dem och man förväntas umgås med dem. Det är ju som ett slags kontrakt. Det spelar väl ingen roll om man tycker om dem längre eller inte. Vem är det som tycker om någon längre? Men när man har satsat så mycket tid på dem, har de då för rätt att bara... Att dö? Vad de har för rätt att dö? Nej. Att inte vara som förr. Att förändras, menar du? Ja, det menar jag. Det menar jag. Man litar ju på dem, sen förändras de. Du kan ju titta på Bradleys och på Phipps. Alla dör, alla försvinner. Ens anhöriga dör och ens anhöriga försvinner. Ja, det borde vara förbjudet. Jag tittar på min syster. Vad är det med henne? Jo, ja, hon var ett fyllo. Hon var ju duktigare än jag. Intelligentare. Hon var 2 år yngre. Eller 5 eller 7. Vilket då? Ja, hon var ju mycket duktigare i skolan. Hon hade många bättre betyg. Många fler beundrare än jag. Fast inte sen. Nej, hon missade. Hon missade så många tåg så hälften kunde vara nog. Jag har aldrig missat några tåg. Nej. När hon hade slutat skolan, då flyttade vi till stan. Och vi hyrde en pytteliten lägenhet. Och mamma och pappa kom och tittade på den, för de ville väl försäkra sig om att det inte var så farligt att bo där. Pappa tyckte inte om möblerna, så han gav oss några deras från garaget. Riktigt underbara möbler, min pappa. Han var arkitekt. Vi kunde ha varandras kläder. Sparade vi ju pengar på. Vi var så långa, fast min syster var kortare. Ja, vi hade en lista på allting. Så att de unga männen, kavaljererna, de skulle inte märka att vi lånade varandras kläder. Mm. Är det så jag menar? Nu måste du vara på alerten, hörru. Nej. Den där hade du på Plaza. Eller det är bäst du tar pärlkollier.
Så vi hade ju en lista på allting. Och vi hade stora fötter. Va? De hade stora fötter. Jo, jag hade stora fötter. Det har jag fortfarande, tror jag. Har jag fortfarande stora fötter? Det vet jag inte. Nej, nej. Min syster och jag, vi anförtrodde oss åt varann och vi tyckte så mycket om att ha roligt. Det var roligt. Och mamma tvingade oss att skriva brev 2 gånger i veckan. Vi försökte skriva samma brev ihop, men hon såg ju till att vi skrev var sitt. Och breven då skulle vara långa. Hon ville reda på allt. Var hon missnöjd med någonting så skickade hon dem tillbaka med anmärkningen. Nej, det här stämmer inte. Eller din syster skrev ju samma sak. Eller inga förkortningar. Eller också var det stavningen. Min syster kunde inte stava. Hon söp. Din mamma? Min syster? Ja. Ja, för när vi gick ut, vi drack champagne. Mumsade på kanderad apelsinskal. Det är såna som han tar med sig ibland när han kommer på besök. Det är väl det minsta man kan begära. Det vet han om. Vem? Hennes son. Vilken han? Hennes son. Han tar med sig vackra saker. Mm. Min syster var pryd och jag tyckte om fräckare pojkar. Jaha, gjorde du det? Ja, vi alla. Nej, vi umgicks aldrig med varandras kavaljerer. Jag tror inte att min syster tyckte om karar. I varje fall var hon ju inte förtjust i det sexuella. Nej, det vet jag att hon inte var. Vi fick nästan tvinga henne att gifta sig när hon var över 40. Vi fick skaffa henne en kar. Nej, jag tror inte hon tyckte om honom. Det var en dego. Åh, ibland tror man inte sina öron. Varför inte? Dego, nigger, judesvin, det betyder ingenting har jag sagt. Det är bara som man har fått lära sig. Ja, jag har vänner som är judar. Och jag har vänner som är irländare. Och jag har vänner som är sydamerikaner. Ja, inte portugisaner och sådana där. Utan kubaner. Jag älskar att resa till Havana. En annan värld? Mm. Ja, jag har ju aldrig känt några färgade. Ja. Jo, hembiträden förstås. Såna hade de i Pinehurst när vi var där och hälsade på vart jag de var. Så det gäller fosterösen. Och de visste ju sin plats. De var ju inte alls som de där kaxiga nigrerna i storstan. Nej, nu ger jag upp. Han säger, jag får inte säga så där. Jag förstår inte vad han menar. Han säger, nu kommer han aldrig tillbaka och han hälsar inte på mig något mer. Oroa. Om jag säger sådär. Oroa dig inte. Ja, oroa dig inte för det. Din syster gifte sig med en italienare. Nej. Jo, han var italienare. Ja, senare. Jag var inte på jakt efter den rätte. Och det var inte din syster? Nej. Hon trodde hon skulle få allting serverat på silverfat. Och det fick hon väl också. Både det ena och det andra. Men ja, jag fick kämpa och slita för allting. Jag var så lång, jag var så stilig. Ja, hon var söt fast hon var kortare. Jag som har varit så lång så här i krympt. Varför har jag krympt? Det blir som med tiden. Vi blir alla kortare för varje dag som går. Jag som har varit så lång så här krympt. Titta. Jag har krympt. Varför har jag krympt? Ja, jag har ju varit så lång. Ja. Men det där är ju... Ja, men det blir som med tiden. Det blir som med tiden. Vi blir alla kortare för varje dag som går. Ryggraden trycks ihop under dagen. Jag har ingen ryggrad. Jo, jag... Förr hade jag ryggrad, men nu har jag inte längre. Vad pratar ni om? Ryggraden luckras upp. Den kan gå av. Bara man vrider sig lite grann. Tar ett snedsteg, vad som helst. Jo, men jag har ju varit lång och sen har jag ju krympt. Ja. Ja. Fast han var ju kort. Vem då? Vem pratar du om nu? Är det som han, tror jag? Ja. Mm. Nej, vi umgicks bara med långa pojkar. Vi dansade hela nätterna med de där långa pojkarna. Oh, mammy, oh, mammy. How I can love, oh mammy, oh mammy, heaven above, ja. Några var från teatern, de var fikusar, men några var riktiga pojkar. Och vi dansade hela nätterna med dessa långa, långa pojkar.
ibland smög jag iväg med någon. Ajabaja. Ja. Mm. Ja, jag var mera vild än tam. Ja, men jag hade ögonen med mig. Det har jag ju alltid haft. Om inte jag hade ögonen med mig, så vem skulle då ha det? Då hade vi ju stått på bar backe. Du, ta min mans syster och den där lilla tjocka idioten som hon gifte sig med. Vad visste han om affärer? Vad visste han om hur man sköter ett företag? Jag har tillräckligt för skoser på andras bekostnad. Jag var tvungen att ligga före dem allihop, men jag satt åt dem. Gjorde du? Va? Satt du åt dem? Vad pratar du om? Om de som du satte åt. Ja, vilka jag satt åt? Ja, det vet jag inte. De som skodde sig på andras bekostnad. Ja, de. Ja, alla skäl någonting. Jag också. Själv jag. Jag vet inte det. Jag säger att jag borde ha mer pengar. Är det inte din firma som ska sköta om det där? Jo, visst. Nej, men vi tar hand om det som kommer in. Det är fler än en som har hand om hennes pengar. Det finns massor med möjligheter om någon skulle vilja. Så vitt jag förstår så gör du av med alla dina inkomster. Jaha, varför är det inte det då? För de är mina. Då ska du inte klaga. Om du vill att kapitalet ska förränta sig... Jag klagar inte, jag klagar aldrig. Aldrig. Jag har ju dig, och så har jag henne där, och så har jag det här huset, och jag hembeträder när jag kokerskar, när jag sköterskorna, de är ju svarta. Vet jag inte varför. Jag har ju allt det här. Det där vet jag. Och de skäl varenda en. Ja, de skäl varenda en. Min syster, hon hade inte ögonen med sig, men det hade jag. Jag gifte mig med honom. Han hade bara ett öga. Han fick en golfboll i ögat, så tog de ut det, så han hade emaljöga. Vilket öga då? Ja, men herregud. Ja, det vill jag veta. Vilket öga då? Vilket öga var av emalj? Jag vet inte. Minns inte. Kan inte minnas vilket öga som var av emalj. Varför minns jag ingenting? Ja, men jag tror att du minns allting. Det är bara inte alltid du kommer ihåg det. Är det så det är? Ja, visst. Så jag minns allting? Ja, någonstans här inne. Herregud, jag minns allting. Det måste vara en tung börda. Är det inte glömskan som frälsningen ligger? Lete och allt det där. Vem? Ingen. Lete. Ja, henne känner inte jag. Eller också gör jag det, men jag kan inte komma på det just nu. Är det rätt? Det är rätt. Jag älskade min man. Visst gjorde du det. Han gav mig så vackra saker. Han gav mig smycken. Ja, de är vackra. Oh, herregud, du är så stor och du är så lång. Du kommer att kosta mig en förmögenhet. Det kan man ju inte ge små saker, kommer man inte heller. Jag tycker bäst om pärlor och diamanter. Nej. Ja. Och på den tiden så hade man diamantarmband om de var breda, så breda. Platta och breda och besatta med stenar i olika färger. Och de var väldigt... De var... Snirkliga? Ja, det stämmer. De var snirkliga. Det här glömmer jag aldrig. Vi hade varit på en fest och vi hade druckit lite champagne och vi var lite grann på snusen. Där bara lite grann. Så kom vi hem och så skulle vi göra oss i ordning för natten. Vi hade ett stort gemensamt sovrum, men vi klädde av oss i skilda rum. Vi hade skilda badrum. Då satt jag där vid toalettbordet och jag hade tagit av mig alla kläderna så jag var helt naken. Ja, fast smyckena hade jag ju inte tagit av mig. Så underbart. Ja, så kom han in och han var ju också naken. För vi var nakna väldigt mycket i början. Alldeles i början, men sen tog det slut. Var är jag någonstans? I din berättelse? Ja, antagligen. Du sitter naken vid toalettbordet. Och så kommer han in, han är också naken. Ja, ja. Mm. Och då kom han in och så sa han... Eller jag hade en stor... Nej, jag hade en stor pudervippa som jag höll på att pudra med mig. För det var det jag höll på med. Och så kom han in och så sa han, jag har en sak åt dig. Jag har en sak åt dig. Och då tittade jag upp i spegeln och då såg jag att hans kissenisse, den var alldeles styv. Och på den hängde ett armband. Mm-hmm. Oj, oj, oj. Mm-hmm. Och så sa han, tycker du om det? Ja, det är så vackert. Så stötte han till mig med den där. Och jag var... lång och han var kort, eller hur det var. Och då vände jag mig om och då såg jag att hans kissenisse, den var liten. Jag vet, man får inte säga så, men jag vet.
Och så sa han, här har du, varsågod. Och så gick han närmare mot mitt ansikte och jag sa, nej, jag kan inte göra det där. Jag har aldrig kunnat göra det där och du vet att jag inte kan göra det där. Så sa han, nej. Ja. Och han stod kvar och kissenissen slaknade och armbandet föll ner i mitt knä. Jag satt ju där alldeles naken med armbandet i knät. Och så sa han, behåll det, och så gick han ut till rummet. Mm. Ja. Hur var det hon sa? Mera vild än tam. Nej, jag ska gå och lägga mig. Mm. Hjälp till här. Mm. Nej. Jag ska gå och lägga mig. Ja, vi är på väg till sängen. Mm. Är det bra så? Ja, tack. Förlåt, det var inte meningen. Ja, det är ingen fara. Är det bra så? Ja, tack. Jag känner mig hjälplös. Jag har svårt att leva med henne i situationen. Ja, det gör inget. Tänk så här då. Om du lever tillräckligt länge så slipper du det. Då är du själv där. Då kommer du förstå. Tack. Mm. Vad händer nu då? Jag vet inte. Men det är ju du som arbetar här. Som sagt, jag vet inte. Han kommer aldrig att hälsa på mig. Jo, det gör han. Ja, någon enstaka gång kanske när han är tvungen. Oftare än de flesta. Han är en god son. Nej, det vet jag inte. Men han har med sig presenter åt mig, såna där blommor som ser ut som stora violer. Sankt Paulia. Så har han med sig. Och så har han med sig mörk choklad som han vet att jag tycker så mycket om. Det, ja, det har han med sig, men han älskar mig inte. Nej, men? Nej, han älskar inte mig, för han älskar sina pojkar. De där pojkarna han har. Om ni bara visste. Men jag vet ju inte om jag älskar honom heller, för det minns jag inte. Visst älskar han dig? Jag minns inte. Jag kan inte minnas det jag inte minns. Hörde du? Mm. Det är så mycket man måste orka, det är så mycket man måste. Torka upp blodet efter honom och min syster när hon gömde undan flaskorna, hon trodde att jag skulle rita dem. Eller min mamma som flyttade hem till oss. Ja, skulle hon annars tagit vägen? Tyckte vi om varandra ens att gå mot slutet? Inte mot slutet, inte någon hatade mig. Min syster hatade mig, min mamma hatade mig. Alla hatar mig därför att jag var så stark. Någon måste ju vara stark. Han hatade mig, han flydde för att jag var stark. Men om inte jag hade varit... Herregud, är hon död? Nej, hon lever. Hon kanske har fått slaganfall. Jaha. Herregud. Går ingen son så ska jag ringa doktorn.